spara 10 liv every single day. Hur då? Jo, genom vår eminenta teknologi som råkar vara utvecklad av Maestro, Billy, så sänker vi infektionerna i vården. Man stannar kortare tid, färre infektioner, äter mindre antibiotika, mindre spridning av multiresistens. Fantastiskt. Först och främst vill jag tacka Bactiguard för det här otroligt ärofyllda uppdraget att måla porträtt av Billy. Och för den här ceremonin idag.